Hallå, det är bra, hur är det med dig? Ja, fan vad bra. Ja, men samma. So I'm in Kisa Bike Park for the annual autumn jam. We are gonna do a whip-off session soon, but first get used to the bike park and do some laps. Let's go. Ja, jag har fan inte varit här på länge. Okej, vi kör Goldmine då, ryssen. Oh. Start is actually so fun. You to get used to it. Wow. Trampa ryssman! Yeah. Vad gör du? Det är fart, ryssman! Ja, vi tar det lugnt här. Chilla, du bara hoppar rakt in i burven. Jag tror det var en hopp där. Ja. Wow, det är väl så. Wow. Wow. Yeah. Wow. Whoa. Ah. Yeah, I think this is one of the easier trails here. Wow, det är så fan. Jag missade den där. Yeah. Jag såg inte att det var en gap. Jag såg inte heller, jag bara wow, vad fan hoppar du någonstans? Jag ska bara köra. Ja, men dra ner till berm sen och sen så kollar vi om någon kan visa farten. Tja! Måste man rulla ända härifrån? Nej. Nej, de säger att man ska ha mindre fart än... Tja fan! Är det bra? Wow! Yeah, so we tried the whip-off jump for the first time. It's a bit higher, but I think smaller in size. But yeah, it will be fun anyway. I'm just gonna do some tricks and ride, honestly. Ja, men vi hade behövt någon som visar farten på den här. Ja, jag åker efter. Som vi kan följa. Men ja, vi tar bara en bild här så. Snyggt topptur då. Ja, men tack. Det ska bli kul sen på whip-offen. Ja, jag ska kolla tänkte. Ja, vad roligt.
Ja, kameran filmar, men det är coolt. Ja, men jag ska försöka göra lite tricks. Är den svår eller? Det är jätterätt att köra så länge man har liksom rätt fart. Yeah. Wow! Wow! Yo! Yeah! Wow! Wow! Yeah, that's actually such a nice line. Wow! Whoa! Yo! Yeah! Fan, det var cool alltså! Yo, that line is so sick. You go so fast into every jump, and I think when you learn it you can also do some small tricks and jibs on it, but it's so cool actually. Never been riding anything else like it. Och nu kör vi rockrollen. Nej. Jo. Jo. Vi kör rockrollen. Oh. Det här. Whoa. This always looks so crazy, but it's actually pretty easy to ride. Just over the edge, let's go off the brakes. Break in the moss. Yeah, no braking here. Oh, Det är chill. Wow. Den är lite nice det där. Ja, den är det. More speed there. Whoa. So you're gonna do the whipoff? Yeah, for sure. Nice, we're stoked actually. Jump is a bit... What? Pretty big crowd. Yeah, or actually I think it's mostly riders, but anyway, super cool. Ja. Filmar du den? Fan vad schysst. Är det fotograf, Sandra? Du ser proffs ut i alla fall. Det ser cool ut alltså. Ja, kan vi köra en follow cam då? Backflip den. Oh. Yes. Yes. We are in the finals. Neil got a wild card. Stoked? Super stoked. Trying to do some tricks now.
It's pretty nice, no wind, a bit wet, but cool. Yeah. Snygg frontflip. Tack så mycket. Så. Vad bra eller? Oh, so nice to do some tricks and actually super relieved of the front. It's always so scary to do. But yeah, stoked. Such a fun jam and jump and everything.